För 50 år sedan fanns det en på teatrarna, någon som alltid var den omtyckte berättaren, som nu gick och kom igen. Hans roll var att allt berätta så publiken det förstod. Nu ska jag försöka detta mitt härskap, fatta mod. Det här är en historia om ett äkta par och en annan kar. Fru Conny bär en gloria, ty hon trogen alltid var. Tyvärr har hon ju en moder som ännu är 50 år, så full utav ungdomsblod är och ut med andra går. En främling träder plötsligt in, kärleksfull och rask och med kolsvart mask. Fru Conny säger, vännen min, jag har längtat att bli din. Fru Conny, hon har dessvärre en äkta så kallad man, och han är ju dessvärre en tidnings Don Juan. Vår gungstol medelpunkten är, till den ordnare till vad man hemligt vill. Man gungar till och man blir kär, ja så går det i den här. Sen kommer det ju bland annat en sex fyllig tonårstös. Det hela är lite blandat, så man blir lätt nervös. Nu går jag ut och tar en drink, men var lugn min vän, jag är snart igen. För att få ge er nästa vink om den svåra handlingen. Med löje och lite tårar en lätt komedi ni får. Jag hoppas den er bedårar. Ridån och jag nu går. Ja, så börjar alltså presentationen.